äkta kommer väl ifrån när jag målade en lite graffiti ett tag för länge sedan. Och sen så hängde väl det namnet kvar. När jag gjorde grejer, andra grejer målade, jag började måla annat än bokstäver. Jag målar först och främst, sen innefattar det en hel del skissande och jag brukar dra mig från att säga att jag tecknar, för att teckna för mig är, jag brukar säga att jag ritar, vilket är ungefär vad man brukar säga att ett barn gör. Först och främst så målar jag ju då naturligtvis, eller det är det som jag känner att jag har störst behållning av, det som intresserar mig mest. Men skissar och håller på en hel del med illustrationsarbeten också såklart. Och jag försöker varva ganska mycket för att inte tröttna, så att jag jobbar hela kontinuerligt i skissböcker. Och jobbar väl kanske inte så mycket på ett skisssätt, utan att jag ritar. Ofta blir sidorna i böckerna färdiga bilder. Ibland så är det förlagor till andra bilder, målningar. Jag brukar försöka jobba med ganska diffusa, vaga idéer som jag sen bläddrar igenom skissböcker och försöker föra ihop olika element för att hitta någon slags innehåll. Det är olika från konstnär till konstnär såklart, men alltså att skapa ett bildspråk tar jävligt lång tid för mig. Jag kan lätt fastna. Jag kan spendera ett halvår och sitta och rita skorstenar, sen blir jag så jävla trött på mig själv och de där jävla skorstenarna så att jag måste liksom tvinga mig själv att fortsätta med någonting annat. Det blir lätt att bli bekväm. Det är också en del i processen av skapandeprocessen som jag kan uppskatta, det här när man har hittat någonting som man kan ta det lugnt med i några veckor, men sen blir det lätt att man liksom safear och att ja, man får tvinga sig själv hela tiden. Men det är väl det som är målet, att hela tiden fortsätta framåt. Jag bodde ju tidigare i England och det har väl varit ett ganska stort problem sedan jag flyttade till Sverige att kunna fortsätta måla utan. Så att det handlar inte om att jag måste inte, jag känner inte, verkligen inte att jag måste måla på gatan, utan jag föredrar nästan lite hemliga ställen. Så i Sverige så känns det väl som att man får väl leta efter byggnader som är övergivna, och de byggnaderna blir ju ganska snabbt, det är ju andra som upptäcker det och det sprider sig ganska snabbt, så det är ju mycket, mycket folk som åker och målar på de här ställena, och det är också ganska mycket annat folk som använder det, koppartjuvar som är där och bränner kabel, och det är en väldigt konstig miljö, men det är den typen av miljöer som jag föredrar att måla på, eller det är väl det utbudet som finns i Sverige också. Det finns ingen möjlighet att ställa sig och måla på gatan riktigt. Jag brukar leta övergivna ytor i staden, alltså en dörr som inte används som en dörr längre. Så tar jag måttet på den, gör en målning i ateljén och sätter sen upp den. Och då brukar det få sitta, kanske, vad ska jag säga, 60% av fallen så sitter det ganska länge. Annars så får jag åka utomlands, Spanien till exempel har jag varit, Madrid väldigt mycket. Delvis har jag konstnärskollegor där som jag har en väldigt gemensam stil och jobbar på väldigt liknande sätt. Och det är också som sagt en mer tillåtande miljö, så att man kan måla mer inne i stan, och det är lättare att få kanske tillåtelse att måla en vägg mitt i stan. Man behöver liksom inte kontakta en stadsarkitekt för att få måla en jalusi, utan det brukar vara ganska enkelt. Senaste gången som jag var i Madrid så var jag där av anledningen, eller jag var inbjuden utav ett galleri som heter Rojo Máquina, som jag ställt ut där innan i en grupputställning. Och de kontaktade mig angående en soloutställning, så då åkte jag dit och så pratade jag med min vän Mario som fotar och kollade om han var sugen på att hänga med. Och han fick med sig lite Elvain-kläder som han fick folk och ha på sig som modella helt enkelt, i utbyte mot lite kläder. Så det var mycket folk ifrån galleristernas vänner och bekanta, några andra målare som jag kände som ställde upp.
Jag tror att jag har lurat mig själv lite, för att jag tror att jag har sett Elvine längre än vad de har faktiskt existerat. Eller det har funnits med någonstans i alla fall. Men jag i alla fall känner ju inte Daniel sen tidigare, men jag vet ju, jag känner till hans graffiti, de åren han målade graffiti. Han är ju Göteborgsmålare och känner mycket, vi har gemensamma bekanta. Och det var jag som hörde av mig till honom, för jag kände att det var ett, det är inte sådär, det händer inte särskilt ofta faktiskt att jag gör det, att jag hör av mig till folk, men det kändes som ett företag som, i och med att det är en sån stark lokal Göteborgsanknytning på det, så kändes det som, det har varit jävligt roligt att göra någonting ihop med det, plus att jag gillar deras kläder jävligt mycket. Han var intresserad, så vi träffades väl redan veckan eller två veckor efter att jag hade hört av mig till honom. Och så började vi snacka lite om vad vi skulle göra, och sen var det en ganska lång period som det här samarbetet flöt över, så att säga. Eller jag jobbade väl på med grejer som jag gör, och sen har jag gjort någonting som jag tycker kanske skulle passa honom eller passa för tryck, så skickade jag det till honom. Så jag matade honom med grejer under nästan längre än en halvårsperiod. Ja, min ateljé är ju också i ett galleri som heter Oro. Det är ett slags kollektiv med konstnärer. Jag är väl här uppe mer eller mindre varje dag och jobbar. Det kommer ju ganska mycket folk, och vi brukar ha skisskvällar här på söndagar. Och ja, det är lite som en fritidsgård. Det kommer ofta folk att hälsa på, och vi möts ofta upp kanske innan vi drar och målar någonstans. Sen är det ju en del spelningar här också. Rätt smala grejer liksom, men det brukar vara bra. Nu senast hade vi några riktigt flummiga amerikanska, någon slags amerikansk progressiv rock som var jävligt bra. Så då kommer det ju folk, en liten föreläsning innan, och sen ett franskt punkband som avslutade. Så brukar det bjudas på lite mat och lite bärs och sådär. Det är mycket roliga grejer som händer, så det är en jävligt skön, jävligt kreativ miljö att arbeta i.